För mig är hållbarhet att omge mig själv av saker jag verkligen älskar. Mitt hem är en brokig mix av gröna växter, antika föremål och favoritprylar. Bara det som är perfekt för att bo här. Jag tror att i framtiden kommer fler och fler lära sig värna om det vi faktiskt har. Och försöka lära sig om material, kvalitet och inte bara se trenden i sig utan berättelsen föremålet bär på. Att leva jämställt hemma handlar mycket om planering och kommunikation. Vi delar på hämtning och lämning, planerar när vi ska städa eller fixa något och försöker tänka varannan eller tillsammans så mycket vi kan. Just för att försöka inte hamna i vanemönster som blir ojämställda. Jag tror att ett hem mår bra av det. Och det är så jag vill att min son ska minnas sin uppväxt. Det viktigaste med mitt jobb, det är att förstå vilken otrolig plats det kan vara för gemenskap, för utveckling och för kreativitet. Det bästa sättet att ta tillvara på sitt hem är att möblera om och verkligen se varje föremål. Sen handlar det också mycket om hur man beter sig hemma, vad man använder och älskar.